Robin Hagner som håller på och jonglerar. Jätteduktig på att jonglera och göra trollerikonster. Även Malax skola första anhalten idag har ätit lite grisfilé och det är jättegott. Nu efter det här blir det kvarnstugan i Röji. Och följande anhalt så är Röji kaffestuga, SFP mingel här i Vörå. Och efter det här bär det av till kretsmöte. Där blir det en spännande val. Vem som ska bli nya kretsordförande. Gullberg, Litén eller Beijer? Vi namn i alfabetisk ordning är det Markus Beijer, Tom Gullberg och Carola Litén. Här har vi en av kandidaterna till kretsordförande. Tre stycken kandidater. Nu måste tyvärr åka iväg, men att vi ska se vem det blir. Det kommer att bli ganska intressant. Men Tom Gullberg och Carola Litén och Markus Beijer som gör upp om det hela. Från Kulturhuset i Korsholm där Carola Litén faktiskt har blivit kretsordförande, valt kretsordförande. Grattis Carola! Det var strångt jobbat. Så har vi förflyttat oss hit till sessionssalen i Malax. Där vi har delat ut Malax IFs idrottspriser för 2010. Vi har haft också årsmöte för Malax IF. Och nu bär det av på Åminne Folkparks motsvarande årsmöte till bygdegården. Sen är vi klara för idag.